Tjenare boys och välkomna tillbaka till Road to Glory-serien. Och idag så spelar jag in del 2 ska man säga, direkt efter del 1. Och anledningen till det är att jag gick in på mitt main account om man säger så, och skulle kolla lite på Squad Division Rivals, hur det går för mig där. Och då såg jag att Division Rivals avslutas om 1 dag och 16 timmar just nu. Och då tänkte jag, fan, jag spelar på Road to Glory så vi kan få belöning. Alltså så att vi i alla fall kommer in i en division. Och kanske kommer upp lite i rank också, så att vi får ändå belöningar liksom direkt från början. Så vi inte missar en division rival och måste vänta en vecka. Ni fattar vad jag menar. Så att yes, det är Road to Glory, jag har inte hunnit läsa era kommentarer. Men jag hoppas att ni har bombat med kommentarer på del 1. Det får jag se sen när den är uppe. Men i alla fall, som ni ser på skärmen, vi har ett paket med 2 spelare, en sällsynt och... Yes, jag gjorde lite SPCs så att vi fick det här paket. Plus att jag gjorde de där SPCerna när man får en 80 rated, max 80 rated, det där valpaketet ni vet. Jag trodde man kunde göra så att man kunde spara paket sen. Jag var inne i NHL och tänkte. Så att det gick inte att spara dem, så jag gjorde liksom off cam. Så att jag har öppnat dem, så jag kommer visa laget sen. Men vi hoppar in, öppnar det här 2 spelarpaketet. Och förhoppningsvis så kan vi få någonting värdefullt. Det är ingen walkout. Kommer det vara någonting annat? Det är en rare, det är en... Alright! Borde boost. Den där är faktiskt bra. Den där är faktiskt bra, för att ni har inte sett laget jag spelar med. Men det där är riktigt bra. Vi kommer hoppa in i laget. Och så kommer jag visa er varför borde boost är riktigt bra för vårt lag. Right boys, så här ser laget ut just nu. Vi har en Leo Baptisto som är, eller Baptistown eller någonting, som är nypackad. Vi har Lo Celso och Sidney och Lafont. Som ni ser, vi har Jo på bänken. Jag kommer säkert ändra formation sen, för Griezmann har bara en match kvar att sätta in Jo. Men anledningen till att Borde Boost var bra, ni ser där Real Betis, är han där argentinaren. Vilket gör att han kommer få en grön länk med Borde Boost. Plus att han kommer få en länk med just Leo Baptistown. Så att det där var riktigt bra alltså. Så att det här är laget just nu. Som sagt, vi kommer att byta in spelare och sånt, eftersom vi inte har några konditionskort. Så att vi kommer att byta in fram och tillbaka liksom, för att spara lite på konditioner. Till exempel på Jo nu, han kommer att få sparad kondition när vi inte spelar honom den här matchen. Så att det är riktigt nice på. Så smasha like-knappen och prenumerera, tryck på ringklockan, så hoppar vi in och spelar matchen. Vi har 3 matcher kvar för att innan vi kan kvala in oss liksom i någon division. Så att jag tänkte att vi spelar de 3 matcherna den här episoden. Right boys, kan vi ha lite tur med laget? All right. Han har fullt lånelag. Så han har riktigt bra spelare. Dybala, Mbappe, Sané, Milinkovic-Savic. Men han har 56 i kemi boys. Han har 56 i kemi, vi har 75 någonting. Så att det där var ändå helt okej. Alltså förhoppningsvis kan vi spela ut den här killen. Nu då, bang, ajajajaj, Leo Baptistown, eller vad, Baptistown, förlåt. Leo Baptistown i alla fall, sätter dit 1-0, otroligt bra skott. Det där är en uppgradering av Jo faktiskt, för Jo hade 69 pace bara, han här har tror jag 77 eller någonting. Så att, det där var en uppgradering, och som sagt, när Griezmann åker ut så kommer vi spela Baptistown och Jo tillsammans på anfallet. Så att det kan nog bli hyfsat då. Nej, det är fint spelat är det. Det är fint spelat är det. Det är, som sagt, vi behöver bättre ytterbackar. Det är självklart, alltså vi har 2 bronsbackar på ytterbackarna, men ingen kemi alls. Så att vi behöver bättre backar, alltså vi behöver bättre backar. Men jag tror ändå Sidney var ett bra, alltså var en bra uppgradering till backarna, eller till backlinjen om man ska säga så. Så att det är synd. Men matchen är inte över än, så vi kämpar på. In med den. Där borta Grish. Åh, Griezmann. Det var bra inlägg faktiskt av Anhiago, eller hur man uttalar hans namn. Han imponerar faktiskt. Nej, Sidney, kom igen, du är ju där. Sidney, kom igen, vad är du? Du är en och ser ut att vara typ 2 meter lång. Den där nickduellen var din alltså. Jaslar, kom igen. Men herregud, varför skjuter du den mitt på honom för? Åh, vad dåligt placerat. Alltså han skjuter det mitt upp ett mål. Skjuter det mitt på.
Hur har han kvar den? Hur har han? Sydney, kom igen! Hur ska det vara en uppgradering för laget? Och så kyssar han också. Yes, nice. Passar runt i backlinjen gör han också. Åh, Sydney, kom igen! Hur kan du inte knuffa bort Mbappe? Alltså, din storlek är bull crap, alltså. Nej. Ja, alltså, mitt försvar kollapsat. Ah. Det är tråkigt alltså. Sydney alltså, första matchen han spelat, total katastrof alltså. Nej, jag kan inte göra någonting. Jag har extrem offensiv nu, så nu kontrar han bara. Jag bryr mig inte att han kyssar heller. Herregud, jag har fan ett skitlag. Han ska vinna där. Men nej, jag är besviken på Griezmann. Jag är besviken på Sydney. Jag är inte besviken på Leo Baptista. Han var faktiskt bra. Han var faktiskt bra. Men Griezmann alltså, han har inte varit bra alltså. Right boys, den slutar matchen. Som sagt, vi blir överkörda med 5-1. Jag är inte arg eller så. Jag är bara besviken på Sydney och dem. Men jag tycker att vi spelar helt okej. Dock brände vi väldigt, väldigt många lägen. Vi borde ha gjort mer mål alltså. Vi borde ha gjort mer mål. Men som sagt, avslutar man inte där. Vi hoppar in i nästa match och försöker vinna den istället. Right boys, jag har gjort lite ändringar. Vi kommer ställa upp med den här formationen. Och som ni ser, jag är på bänken. Jag kommer inte köra några byten den här matchen, utan jag kommer vila dem här på bänken så att vi kan få in dem sen i nästa match. Så att vi har en bronsback, två bronsmittfältare, en silveranfallare. Så att det här är inte bästa laget. Men som sagt, vi måste spara kondition så att våra bästa spelare orkar lira liksom. Så att hoppas det går bra med det här laget i alla fall. Right boys, då kör vi. Vi har fortfarande ingen tur med lagen vi möter alltså. Vad är det här? Det här kan nog vara det bästa laget vi har mött hittills. Mertens, Rodrigo, Isco, Hamsik, Allan, Vidal, Piqué, Koulibaly, Goulam, Carvajal. Jag såg inte vem han hade i målet. Men oh my god, vilka lag vi möter. Så jag lägger upp Baptista. Hitta dit. Nej, varför ska du passa? Bodebus. Du har inte imponerat än så länge. Bra. Straffdomaren. Bra. Leo Baptista alltså. Han är faktiskt riktigt bra alltså. För att vara en starterspelare alltså. Riktigt skönt att vi packar honom. Och det där är solklart straff. Han river mig bakifrån. Om man säger så, ska se här. Baptista ska sätta den. Kom igen. Nu bara, nu gäller det att vi sätter den. Får inte missa. Kom igen, Baptista höger. Så ja, Baptista sätter dit den boys. Let's go. Leo Baptista. Jag tror jag uttalade rätt. Jag är inte helt hundra, men jag tror jag uttalade rätt. Borde vara så i alla fall. Men nice boys, 1-0. Solklar straff som sagt, iskall straff. Let's go. Right boys, han har frispark i ett väldigt farligt läge. Alltså jag vågar inte stå på mållinjen eftersom Hamsik står ganska fri där om jag släpper honom. Plus att han kan passa, så att vi får se vad han gör. Han passar. Ola Font, bra räddning. Det där frisparksläget var galet alltså. Men Lafont, mycket snyggt. Vad är det som händer nu då? Gult kort för vad? Vad är det som händer nu då? Va? För vad? Maja, jag vet inte vad du gjorde. Men alltså, va? Höger, snälla. Yes, Lafont gör en otroligt bra räddning och räddar straffen. Legend. Kom igen boys, nu gäller det att vi får bort bollen här. Kom igen, bort med den bara. Så ja. Nu Negaun. Low driven. Yes! Stolp in. Jag trodde han skulle missa den där junior Negaun. Tror jag man uttalar. Som sagt, jag är bäst på att uttala brasilianska namn som ni hör. Men 2-0 boys. Aj, det är otroligt skönt alltså. Lafont gör en otroligt bra räddning. Där vi frisparken. Vi räddar en straff. Vi kontrar. Och vi sätter 2-0. Underbart. Nej. Det gick alldeles för snabbt för den där bronsspelaren där. All right, 2-1 som sagt. Han hade ett väldigt bra lag. Det var ett snyggt mål också. Mina backar hängde inte alls med överhuvudtaget. Så att det var fint spelat. Nej. Oh my god. Vilken kontring han gör. Och det är Mertens. Och det är 2-2.
Right boys, jag har faktiskt ett bra frysparksläge. Jag vet inte hur bra Bode Boos är på frysparken, men jag kan testa att skjuta med honom ändå. Så Bode Boos. Vi får se om man kan sätta den. Bode Boos. Oh! Bode Boos! Han har inte imponerat, men han curlar in den där frisparken hur lätt som helst. Jag vet inte om han tog på muren dock. Det gick så jäkla snabbt, men Bode Boos, ja, den tar lite på muren. Den curlas in i krysset och vilken frispark av Bode Boos. Let's go boys, vi vinner matchen med 3-2. Vi lyckas hålla ut in i det sista. Som sagt, han hade väldigt, väldigt hög press där i slutet. Han har ett väldigt, väldigt bra lag hade han. Mycket bättre än vårat. Men som ni ser på statsen, vi spelade ändå bra. Det är inte så att han förtjänade att vinna, utan han bara pressade på i slutet. Så att, nice! Nu hoppar vi in i sista matchen. Försöker vinna den. Och sen får vi se vilken division vi hamnar i. All right boys, sista matchen. Vad har han för lag? Han har ett riktigt bra lag han är med alltså. Han har Mané, Kane, Jorginho, Keita, Mbappes lånekort, Alisson, Azpilicueta, Sanchez. Det där är ett riktigt bra lag. Och vi ställer upp med ett nytt lag. Leo Baptistão får vila, Joa kommer in, Bode Boos får vila och Romario kommer in. Och sen har även en, jag kommer inte ihåg vad han heter, men han Lascelles får vila. Jag kommer inte ihåg vad han vill byta in heter. Men yes, så att ja, det här kommer bli tufft alltså. Det här kommer bli tufft. Men Joa, få läget direkt. Joa, kan han hitta in den då? Oh, det är synd. Det är bra, bra Joa, bra Joa. Kom igen, nu hittar vi inte Joa. Vi vet att han är nickstark, vi vet att han är nickstark. Nickstark. Sidney, ditt kylskåp. Otroligt osmidig den där Sidney. Kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Där. Där. Yes, let's go boys. Vem är det som gjorde målet? Jag vet inte, det är Marcelo Freitas. Let's go boys, let's go. Jag har för bronsspelare var han va? Yes, mycket bra nick. Det var både han och jag. Men det är Freitas som får bollen och sätter dit den. 1-0 boys, otroligt viktigt. Nu då? Stolpen, du skämtar med mig. Ah, vad nära. Och nu får Maja problem igen. Herregud, alltså det enda han gör är att lägga den på Mbappé. Men Sidney, bra Sidney. Du skojar, alltså du skojar. Varför kunde inte jag ha sån tur när jag träffade stolpen? Varför kunde den inte landa precis vid fötterna? Oh, oförtjänt mål. Väldigt oförtjänt mål. Och som sagt, Maja, jag klandrar dig inte. Alltså, du är trött. Och du har en snabb Mbappe på kanten som du måste hänga i kapp. Det är inte lätt. Men här kommer Cheche. Low driven. Stolpen igen. Men vad är det här? Vad är det här för tur han har? Nu då? Hur då, Joa? Straff! Straff! Kom igen nu, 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 Joa! Du har varit en riktig matchförändrare den här matchen alltså. Åh, Joa. Let's go! Joa! Let man of the match alltså, let man of the match. Bojacka, kom igen nu boys, nu håller vi där. Nu håller vi där, kom igen nu boys. Jo, vilken iskall straff alltså, vilken perfekt straff, kom igen. Nu håller vi där. Håll vi där. Han kommer söka Mbappé, han kommer söka alla de där spelarna, det vet vi. Men vi får puck bollen, förlåt mig, bollen. Och där är matchen slut boys, yes. Yes, yes, yes. Underbart är det. Vi vinner matchen med 2-1. Otroligt tuff match alltså. Vi hade många lägen. Tur att inte han vann alltså, för det förtjänar han inte alltså. Men riktigt gött. Jo, man of the match alla dagar i veckan. Nu ser vi vilken division vi hamnar i boys. All right boys, vi hamnar i division 5. Vi hade 3 vinster och 2 förluster. Så division 5, det är helt okej okay, alltså. Det är helt okej okay. Så att yes, alright, alright, alright. Så att det var allt för den här episoden boys. Som sagt, jag var tvungen att spela in den eftersom Division Rivals är över snart. Så att
Jag vill ändå ha priserna nu direkt liksom, nu när vi börjar, istället för att vänta en vecka. Så att jag hoppas ni har gillat videon. Glöm inte att lämna en tumme upp på den här videon om ni har gjort det. Prenumerera, tryck på ringklockan, så får ni ha en fortsatt trevlig dag boys. Ha det bäst.